I år är det 100 år sedan Raoul Wallenberg föddes. Vem var han egentligen? Den är mytomspunnen hjälte. Nu kommer den heltäckande biografin. Om uppväxten i klanen Wallenberg. Om tiden i Budapest. Och fångenskapen i Sovjet. En av Sveriges allra främsta levnadstecknare, den tvåfaldigt augustbelönade Bengt Jangfeldt, har skrivit boken om Raoul Wallenberg.